Och som jag berättade förut så är det vinnarna i öppna adult-klasserna får en direkt från Tatami BJJ. Hur bra är inte det? Stort tack till Tatami BJJ för att de är här och hjälper oss att få ett bra prisbord. Då har vi två stycken matcher på gång här. Vi har en bronsmatch i blå bälte plus 76 Master Senior-klassen. Pavel Pagak möter Daniel Brolund. Och finalen, den går mellan Per-Arne Johansson och Kristoffer Li Klockare. Påminner om att ni som vill rösta på bästa domare kan komma till mig nu. Jag sätter mig här som nummer ett. Och så får ni komma och rösta, ni som är coacher och har coachbrickor. Efterlyser Sasa Ristik från VBC Viva Zapata. Sasa Ristik till calling area. Runner nummer 5 letar efter dig.